加油！Ma che non si può fare quanto di me, intanto mi fai una cosa, ma che non si può fare.
Han psykade ner det. Men det var ju exakt så där Wang borde ha gjort när han hade matchboll. Då tog han den ju direkt. Han borde ha låtit honom ställa upp och stussa lite och sen bara nej. Second set to Malone.